Justin Bieber hotar med att göra sin Instagram privat. Det är efter att hans nya kärlek Sofia Richie fått hat av fansen. Kommentarerna strömmade in efter att stjärnan lagt upp bilder på sin beryktade flickvän. I ett inlägg skriver nu Justin Bieber att om ni verkligen är mina fans så skulle ni inte vara så elaka mot människor jag tycker om. Han hotar också med att göra sitt Instagram-konto privat om inte följarna blir snällare. Och nu ber flera personer om ursäkt för de elaka kommentarerna. Men många har också tröttnat på Biebers attityd mot sin egna fanbase. Bland annat har artisten sagt att han inte längre vill ta bilder med sina fans. Han har också ställt in meet and greet-tillfällen som kostat över 15 000 kronor per person.